Nyström och jag jobbar som projektledare för Fotbollsgnistan. Fotbollsgnistan är ett projekt som finansieras av Arvsfonden och drivs av Norrbottens fotbollsförbund. Ska jag köra? Det bästa med fotboll är att spela. Det bästa saken med fotbollen är stafetten. Det bästa med fotboll är att skjuta mål. Att alla får ha kul. Skjuta i mål. Nu har Fotbollsgnistan funnits i ett år. Och det vi gör är att vi engagerar och tänder gnistan i byarna som finns runt omkring i Norrbottens län. Målet med projektet är att försöka få med så många barn och ungdomar som möjligt att vilja vara med och röra på sig. Men också få möjligheten att spela en lagsport tillsammans som de kanske inte annars haft möjligheten till. 2, 3, glass! Många tror att det krävs en oerhörd kompetens för att vara fotbollsledare. Men det viktigaste är att det inte bara hänger på en eldsjäl, utan att vem som helst kan vara med och hjälpa till. Det kan vara en farmor, det kan vara en morfar eller ett syskon som står där på planen och hjälper till. Och just du är viktig för att det här ska kunna fungera. På ett år har vi lyckats få med över 20 stycken föreningar att vara med i det här. Det är lag som är åldersintegrerade och de spelar både pojkar och flickor eftersom att förutsättningarna är annorlunda ute i glesbygden än inne i stan. Och därför har vi börjat modernisera fotbollen. Fotbollen måste ändra sig för att även de här små byarna ska kunna chansen att vara med och spela. Så har vi även börjat anpassa våra tävlingsformer så att man ska kunna spela mixat både killar och tjejer tillsammans. Det har varit jättelyckat och idag så är det flera lag som är med och spelar mot varandra i anpassade serier som vi har skapat. Vad är det bästa med fotboll? Det är roligt och man samarbetar väldigt mycket. Det är kul, det är spännande och skaffa nya vänner. Det är roligt när man spelar i lag. Hur var matchen idag? Matchen var rolig, man fick möta många nya spelare och bra spelare. Den var rolig och fick träffa nya kompisar. Ja, det var ju kul att vinna. Hur värdefullt är det här fotbollslaget för byn? Jätteviktigt. Alltså, typ allting egentligen. Jag hoppas att ni tycker det här låter som ett roligt projekt och att ni vill vara med i Fotbollsgnistan. Vill ni vara med så kontakta mig så ses vi på fotbollsplanen i sommar.